Vi byter ämne. Det ska handla om finbesök nu, Peter. Ja, hertigparet av Cambridge som heter William och Kate är ju mitt i ett Sverigebesök. Mm, igår så fick vi bilder från Gamla stan bland annat där hertigparet var på besök. Kan jag förstå. Det är väldigt fint i Gamla stan. I studion nu våra medarbetare Maria Forsblom och Ebba von Sydow som hänger med och hänger på i det här kungliga besöket med ett späckat program. Välkomna hit båda två. Tackar. Yes. Maria, ska vi börja med dig? Vi tittade ju live igår i Nyhetsmorgon på lite bandybilder. Mm. Det var roligt och lite oväntat inslag där. Men bandyn kom igen från Storbritannien för 200 år sedan någonting. Så att nu var det dags igen och här fick de ju utmana varandra i straffar. Men på matta, inga skridskor, ingen risk för skador. En strafftävling som då William vann med 2-1. Var det inte så att de ville egentligen åka skridskor? Precis så var det. Kate har ju spelat landhockey som yngre. Så att han föreslog, jag kan stå i mål, du skjuter. Nej, nej, sa hovet. Skaderisken är för stor. Ja, okej, men vi kan väl åka lite skridskor i alla fall. Nej, nej, sa hovet. Vi vill inte att massmedia från hela världen ska få bilder med kungligheter som ligger på isen med fötterna i luften. Så att det är mänskligt dock. Och trilla på rumpan ju. Men att, så det var att han spöar henne där. Ja. Men han har en erfarenhet av golfen. Det har ju hon också. Men jag tror att det var gravidmagen som ställde till det. Hon är ändå i sjätte månaden av något verkligen. Sånt. Hon väntar ju parets tredje barn i april nu. Så jag är ändå ganska imponerad att hon kör på så här. Mm. Ja, lite bra. Familjevänligt gnabb var det de mellan. Hur verkar de gilla schemat då? Ja, men igår kanske var allmänhetens dag med bandy och sen så var den här träffen vid Stortorget. Och de verkar vara väldigt närvarande. Det var otroligt många handskakningar, leenden och selfies som de ställde upp på. De tog ju så verkligen god tid när de fick träffa då svenska folket vid Stortorget i Gamla stan innan de skulle dyka in på Nobelmuseum. Och det var just det här att de liksom pratade med alla och de tog emot alla blommor. Och så mycket folk har det inte varit att det har varit liksom orimligt att överblicka, eller hur? Hur mycket folk var det vid bandyn ungefär? Ja, men det var väl några hundra, men där hade de inte heller gått ut med tid och plats för att de var lite osäkra kring säkerhetsarrangemanget när jag pratade med bandyrepresentanterna. Däremot så hade man ju sagt att till Stortorget är er chans att träffa de kungligheterna. Och dit kom ju också 1000 åtminstone, nu skulle jag uppskatta det till. Hur betedde sig svenskarna, om vi tittar från deras perspektiv, när hertigparet var här? Men de är ju någonstans lite värdar här. Så, svenska folket menar jag. Kronprinsessan här. Men svenska folket, alltså, de var ju väldigt peppar. Det är ju också så att det är inresta royalister. Du träffade på några sådana, eller hur? Som kommer till Stockholm från hela Europa för detta. Ja, men verkligen. Från Storbritannien, från övriga skandinaviska länder. Det var också en kille från Ungern som älskar det brittiska kungahuset som gjorde analysen att kronprinsessa Victoria och Daniel är verkligen fantastiska med att möta människor. Att de känns så jordnära. I Storbritannien är det otroligt viktigt hur man titulerar prins William och Kate Middleton. Att det blir lite sida stelt. Men en eloge då till kronprinsessa Victoria och Daniel att de... Och sen, om man ser det så är det så att ur ett större perspektiv så är ju det här ett väldigt intimt sammanhang för att få träffa kungligheter som William och Kate. Alltså det är väldigt ovanligt, som i Vasaparken där igår. Alltså att det står liksom, lite rader och där borta är de. Ja, men där är hon i en toppluva och en stickad tröja. Alltså man kommer väldigt nära och det är väl någonting som är ganska häftigt med det här besöket. Men det är inte så här, hi Will, what's up, men high five till det engelska kungahuset. Ja, men nästan. Alltså, de är på väg, ja, och sen om man tittar på mellan då vår kronprinsessan och Daniel och William och Kate så verkar de ju ha väldigt trevligt. Mm. Inte så konstigt, de har massor gemensamt. De har ganska liknande roll i sina respektive hemland. Två barn var, samma generation. Så att de egentligen inte har setts sedan 2011 när Daniel och Victoria kom till William och Kates bröllop. Det är ju ganska anmärkningsvärt. Mm. Det är ju många år däremellan. Ja. Det talas ju om att det är en charmoffensiv i och med Brexit förstås. Hur tror du att det brittiska hovet ser på deras nya roll som det kommer bli förstås? Ja, men det är ju de som säger att det är då en fjäskturné, att de greppar efter minsta halmstrå. De vet inte vad de ska göra nu för att de plötsligt finner sig i en situation där man hamnar utanför Europa och då försöker de bygga alla band de kan. Här så spelar ju kungligheterna plötsligt en väldigt mycket viktigare roll och en roll som vi historiskt har sett att kungligheterna har burit mycket tyngre än vad de gör idag. Vi tänker inte riktigt på det i Sverige för det är inte riktigt så på hemmaplan här, men nu får de verkligen jobba.
Ska vi kolla på den i mitt tycke coolaste Instagram-bilden från igår kväll när det var middag på ambassaden var det va? Och det är statsminister Stefan Löfven som har knipit Alicia Vikander under armen. Det var ju lite tur. Man kan ju tro då att det är en influgen Oscarsvinnare som kommer för att William och Kate kommer. Riktigt så är det inte. Alicia Vikander var i Sverige för att ta emot ett fint pris i Göteborg för några dagar sedan. Hon hade också premiär på en stor film. Det är klart att då ser man också till att hon kommer till den här middagen. Stellan Skarsgård var också där. Men visst var det coolt med en Oscarsvinnare. Jag håller med. Absolut. Vi såg också att kronprinsessan, jag vet inte om vi har några bilder på dem. Ja. Vi lassar på bilderna från middagen. Var ursnygg i svensk design. Också något som är viktigt. För tittar man i internationell press så är det ju plötsligt så att Victoria syns jättemycket. Och då är det ju roligt att hon väljer att bära svensk design. Ja. Ser smashing ut, kronprinsessparet. Så snygg. Jättefin. Och Kate flörtade lite i alla fall med Sverige. Hon hade på sig lite stickad tröja, tror jag, som var svenskt märke när du träffade henne. Och här var det även ett brittiskt modehus som gjort ett samarbete med en stor svensk kedja i alla fall. Allt genomtänkt. Vad händer idag, Maria? Idag fortsätter det här officiella programmet med två punkter som berör psykisk ohälsa. Ett ämne som både kronprinsessparet och hertigparet har jobbat väldigt intensivt med, eller arbetet mot det, de senaste året. Så att de ska först till Karolinska institutet och sen så vidare till Matteusskolan för att få ta del av ett projekt som man har arbetat med där. Och sen så blir det lite fint igen när de ska till NK. Ja, men det blir det. Då blir det brittisk design och hållbarhet och de ska inviga en utställning kring det. Från klockan 5 är det insläpp på Fotografiska museet här i Stockholm. Och då är det idrottsprofiler, konst, kultur, näringsliv. Och då är liksom punkten på agendan att nu ska de träffa representanter för det finaste vi har i Sverige inom då sport och annat. Och sen en punkt som inte står i programmet men som det talas mycket om. De kommer ändå från Storbritannien. Det ska hem till Haga och drickas te. Ja. Förstås. Ja. Och det är också en lite knepig klädkod, lounge suit. Jag har fått ganska många frågor om det här under dagen från många olika gäster som ska på det här ikväll som är, vad fasen ska jag på mig? Ja, vad har man på sig då? Men det korta svaret? Ja, men det korta svaret är att det är ungefär som mörk kostym. Och till alla de som har tagit, det kommer bli bra. Det ordnas. Stort tack, tack Maria. Tackar.